Tjena, Micke Bellon här. Välkomna till Enduro-nyheter avsnitt 5. Det nyaste jag har är från igår och det är att Gotland Grand National nu redan verkar ha hittat mark att köra på. Men tillstånden är inte klara än, så inget är klart, men det verkar som att de kan få köra i Heideby som ligger utanför Visby. Det ligger tydligen ett gammalt asfaltverk där, men det är vattenskyddsområde och naturskyddsområde, så det krävs en himla massa tillstånd för att få igenom det. Men det är senaste nytt om GGN. Conny Bolin på Nordic Sport Event, han säger att anmälan som vanligt antagligen kommer att öppna direkt efter årets tävling. Och skulle det bli så att de inte får köra i Heideby så har de reservbanor står färdiga på fastlandet. Och skulle det inte bli något med det så får de betala tillbaka pengarna helt enkelt. Så det verkar som att anmälan öppnar som vanligt direkt efter årets tävling. Och sen får vi bara vänta och se vart tävlingen blir. Det roligaste vore ju såklart om den blev på Gotland. Så vi håller tummarna för att de får igenom alla tillstånd som krävs för att köra i Heideby. I helgen kördes Battle of Vikings och som vanligt fick vi se Eddie Karlsson dominera där. Han vann, följt av Tony Tokola som blev tvåa och Magnus Thor som blev trea. Magnus Thor har varit skadad ganska länge. Han gjorde illa sin hand här för några månader sedan. Så han har missat både Battle of Adventure och Battle of Veklings. Och även Eddie har missat Battle of Veklings. Så ingen av dem var med topp tre i totalen i Battle of Vikings korståget. Så där blev det istället norska Bjarte Reslandvik som tog hem totalsegern i korståget. Tvåa blev Robin Gunnarsson och trea blev Tommy Selleg. Så plats 1 och 3 var alltså norrmän i totalen i Battle of Vikings korståget. I helgen kördes även näst sista deltävlingen av Enduro GP. Enduro GP deltävling 6. Och där vann Josep Garcia bägge dagarna. Garcia skadade sig när han körde i Sverige och var inte riktigt återhämtad när Enduro GP var i Slovakien. Så det gick bra för honom där, men han vann inte. Men den här helgen dubbelsegrade han. Och det gör att han nu ligger på en tredje plats i totalen i Enduro GP. Tvåa är Andrea Verona och etta är Steve Holcomb. Holcomb var dessutom bara en sekund efter Garcia i söndags på andra dagen på Enduro GP. Så de är väldigt jämna. Någonting som var väldigt kul i helgens Enduro GP, det var att första dagen, då var Albin Norbin, Max Alin och Axel Semb etta, tvåa och fyra i junior 2-klassen. Andra dagen då var de etta, tvåa och trea i samma ordning då, Albin, Max och Axel. Så sista dagen då stod det bara svenskar på pallen i junior 2-klassen, så det var riktigt häftigt. Albin Norbins tid hade motsvarat en fjärde plats i Enduro GP-totalen, eller i Enduro GP-resultatet. Men till skillnad från SM, så när man kör VM kan inte junior räkna in sina resultat i Enduro GP-resultatet. Utan det är helt separata klasser. I Sverige, om du kör junior, så kan du räkna in dig i SM-resultatet. Men så är det alltså inte i Enduro GP. Men det var ändå riktigt häftigt att se att det stod tre svenskar på pallen i junior 2-klassen. Och även i junior 2-totalen så är det de här tre killarna som ligger etta, tvåa och trea. Också i samma ordning som de vann nu i helgen. Alltså Albin Norbin leder junior 2-klassen, följt av Max Alin och därefter Axel Semb. Så svenskarna dominerar junior 2-klassen, det tycker jag är riktigt häftigt. Sen får vi såklart inte glömma bort Micke Persson som slutade på en 13:e plats i Enduro GP-klassen och en 3:e plats i E3-klassen första dagen. Andra dagen gick det lite bättre. Då slutade han på en 11:e plats i Enduro GP-klassen och en andra plats i sin klass E3. I helgen kördes även finalen i Alunds Cup som är en lokal tävling för oss som bor här i Mälardalen. Den har tidigare hetat MC Sport Cup och Karlströms Cup bland annat. Och i elitklassen blev det ingen annan än Rickard Alund själv som tog hem totalsegern faktiskt. Han driver ju Alunds motor, så det måste vara roligt för honom att vinna sin egen cup eller vad man ska säga. Hanna Lager tog hem totalsegern i damklassen och i 40-49-klassen totalsegrade Peter Busell som kör i samma klubb som jag, FMCK Strängnäs. Nu i helgen som kommer så körs finalen av SCCS, Swedish Cross Country Series, men den är redan avgjord.
Albin Elofsson har vunnit 4 deltävlingar på raken och blev därmed Swedish Cross Country Champion 2023 på den senaste deltävlingen. Rickard Hansson, han har en ganska stark andra plats, men den är inte helt säkrad än. Det finns faktiskt 3 andra som potentiellt har möjlighet att ta andra platsen. Och det är Jesper Börjesson, Kristoffer Wiss och Kim Grandell. Men för att någon av dem ska ta andra platsen, då krävs det att de vinner helgens tävling. Och att Rickard själv inte får några poäng alls. Och det är väl inte så jättetroligt scenario. För jag antar att Albin är väl med och kör också. Så det är säkert han som vinner igen. Men vi får se helt enkelt. Det är hyfsat öppet i alla fall. Men jag tror Rickard tar nog andra platsen. Men sen kommer tredje platsen stå mellan de 3 jag precis nämnde. Idag är det onsdag och imorgon torsdag på kvällen. Då kommer jag att flyga till Portugal för sista omgången av Enduro GP. Det är deltävling 7 och det är då alltså finalen. Så Portugal har dubbeltävling eftersom det var förra helgen också. Så 2 helger på raken är det VM i Portugal, men på olika platser. Jag minns inte vart de var och körde nu i helgen som var, men helgen som kommer är de i Santiago do Cacém. Den här veckan ska det vara mellan 32 och 34 grader varje dag, så det ska bli riktigt skönt faktiskt. Här hemma är det ju inte så här jätteskönt. Idag är det hyfsat väder, men tidigare dagar och kommande dagar ska det ju regna och vara kallt. Så det ska bli skönt att komma iväg till värmen några dagar faktiskt. Jag har hört från förarna att de tycker det är väldigt jobbigt att köra i den där värmen, och det förstår man ju. Det kommer bli jobbigt för mig också att springa omkring och filma, men hellre värme än regn och kallt faktiskt. Det var allt jag hade för idag. Tack för att ni har tittat, så ses vi i Portugal i helgen. Hej då!